Att det fan. Vi måste ju dämpa ner din jag hoppar lite ner din treble här. Va? Jag hoppar lite ner så att jag ner din treble. Det är som jag och jag inte heller så där. Nej, inte här. Då åker jag ner en till. Okay. Där är det bara blast. Okej. Den verkar inte så blöt. Nej, det är då man får trampa bara. Man får inte ner. Nej, jag kommer inte upp den där krönen sen. Det går det. Ja, men den är nog bättre. Det är två svängar ovanför dit vi går in som är ganska bra. Vi kan gå nu för
Alltså. Det gick in med räcket på bron. Ja. Vad du fan bakom, jag hörde att du hade lärt mig att prata. Nej, vad fan. Trots att du stannade och satt och får dina så kommer inte jag på att jag inte...